överraskande. Nu ska idrottshistoria skrivas. Bladet är blankt. Datorn är påkopplad. Vem är det som fört livet fram idag? Mari Eide har på sätt och vis redan gjort det genom att kvalificera sig till den här finalen. Hade en tung resa både personligt och sportsligt in i den här säsongen. Men nu är hon framme i en VM-final och det är också Jonna Sundling i sitt första stora mästerskap. Och Victoria Kahn har heller aldrig varit i närheten av det här i sin karriär. Så jag vet att det är många oprövade i den här situationen. Det finns två stora undantag. Ett av dem är Michael Kaspersen Falla som har varit både etta, två gånger etta och varit tvåa och trea två gånger i stora mästerskapsfinalen. Maja Dahlqvist har aldrig varit här förut. Men det har Stina Nilsson, den olympiska mästarinnan. Ni känner till hennes skadebakgrund. Det är stort bara att hon har kommit fram hit. Och Maja Dahlqvist kommer på insidan. Vem kommer först in här? Var finns utrymmet? Det är fortfarande Falla i täten före de tre svenskorna. Falla ger vad hon har nu. Sundling har ett bra läge. Dahlqvist har ett bra läge. Stina Nilsson har ett bra läge. Vilken kamp vi har om VM-medaljerna här i CFN. Det är tre svenskor mot... Och så har vi ett fall! Maja Dahlqvist åker ihop med Sundling. Michael Kaspersen Falla spurtar mot VM-guld. Och där bakom är det Stina Nilsson som åker mot silver. Och Jonna Sundling med bara en stav får ge sig mot Eide. Det blir Norge, det blir Sverige, det blir Norge. Stina var inte inblandad, det var ju Sundling och Maja Dahlqvist som fightades. Här har vi dem, båda två. Alltså sätter Sundling ut skidan, det är ingen som vill någonting i det här läget. Maja vet ju inte vad som händer där, hon får ju bara plötsligt allt bortkört. Och så knäcker hon staven i samma läge där, Jonna. Ja, det hade varit om Stina hade fastnat där också, det hade blivit den totala mardrömmen. Det var dukat för en historisk medaljfest. Ja, det var det faktiskt. Det var dukat för någonting helt annat än det blev. Men sådan är idrotten. Sådan är sprintskidåkningen. Och Stina Nilsson kommer ur det här då med en silvermedalj efter den tuffa tid hon har haft. Det är ju otroligt starkt. Och Stina Nilsson, silvermedaljör igen i VM-sammanhang. Hennes femte VM-silver för hennes del i en kamp mot hennes egen kropp att ta sig tillbaka från den där skadan som höll henne borta i en månad inför det här mästerskapet. Det räckte nästan hela vägen fram.